ville fara ifrån där. Den är på väg. Han som satt i båten, han är borta. Han är borta, han. Det här fick vi så. Bra åt helvete. Jo, där är kranbenen kvar. Där det smal ju så inåt helvete. Men vad fan händer riktigt? Ja. Men de klarar sig, va? Jo. Simmar han ut, han som... Jag tror de var skärrade båda två.